Välkomna till Intresseklubben. Ikväll ska vi prata om något som har gett oss saker som skriftspråket, demokratin och den lilla foliebiten man måste riva bort innan man använder tandkrämstuben. Kvällens tema är civilisation. Och deltagarna i afton är den kultiverade Annika Lantz. Den högtstående Stefan Holm. Den bildade Babben Larsson. Och så den bakåtsträvande barbaren Anders Jansson. Vi har bestämt oss för att fira civilisationens framgångar med tryckknapparna idag. Och då låter de så här, Annika. I beg your pardon. Entschuldigung. Je vous en prie. Ja. Är du dum i hela huvudet? Jag fattar inte varför vi ger dem. Den kommer bita dig i svansen. Ja. Är du dum i hela huvudet? Att vi ger dig de gratis grejerna varje gång. Ja, verkligen. Ja. Men vad är det för språk? Som vanligt har vi ett obegripligt poängsystem. Man får en poäng för rätt svar, en poäng för ett intressant svar som dock inte behöver vara rätt överhuvudtaget och 10 minuspoäng för något som är fel och förutsägbart. Vi kan ta ett exempel. Var lagrar kameler vatten? Kullen! Nej, det finns, de har ingen kulle, jag menar pucken. Pucken! Ja. Ja. Kullen som är... Vilket språk var det då? Ouch! Ja. Ja, det där var alltså fel, för kameler lagrar vatten huvudsakligen i blodet. Och där fick Annika Lantz 10 minuspoäng för det. Men det var ju bara en provomgång. Men jag bestämde mig för att köra skarpt istället. Vi tar ett djupt andetag och dyker rakt ner i temat civiliserat. Hur vet man att någon har kissat i poolen? Det blir lite varmare. Och där fick du 10 minus till, Annika. Nej, det har inte med temperaturen att göra. De dröjer kvar lite onödigt länge när de ska gå ur för att liksom följa ur det urin som kan vara kvar i baddräkten. Nej. Men de har exakt det leendet som den killen har. Nej, det finns en väldigt tydlig indikator på att man har kissat i poolen. Det blir ju en gul fläck, va? Ja, det blir lite... Han ville bara att du skulle få minuspoäng, han är ond. Ja. Men vill du berätta om det? Nej. Det är väldigt enkelt. Ni har allihopa upplevt detta, men ni har inte förstått det. Vattennivån höjs. Jävlar, då måste man... Detta... Jag tror att jag har det. Okej. Okay. Det kan bli det har hänt, jag ska inte säga det, men i en familj, vi kan kalla dem Anderssons, att mamma frågar, du kissade väl inte i poolen? Jo, blev svaret. Så kan man kolla det. Ja, det är ju... Då visste jag... Är du ute efter poäng så fick du inga i alla fall för det. Nej, det var det. Nej, men man känner det på lukten. Nej, men lägg av. Jo. Det luktar ju bara souvlaki. Det är mindre klor. Det luktar souvlaki. Ja, men jag menar runt omkring. Ja, du menar om man... Ja. Mindre klor. Nej. Mer kiss. Mer kiss. Vi jobbar lite i grupp här. Nej, ta det igen. Fast inte det du sa, fast tvärtom. Mer klor. Det luktar klor. Jaha. Mitt kiss luktar inte klor. Det har jag provat. Man vet att någon har kissat i poolen, för då luktar det klor. Då har de fan i mig kissat i badhuset i dig ofta, det kan man säga. Snacka om. För det luktar det klor. Ja. Rena simbasserier ska inte lukta alls. Det är bara om kloret i vattnet reagerar med till exempel urin som det börjar lukta. Nej, men som klor. Nej, lägg av. Jo, detta är sant. Ett helt liv med detta. Jag vet. Titta, publiken ångrar hela sin uppväxt. Alla dessa simhallar som har luktat klor. Ja, och du har trott att det var tecken på att det var rent. Ja, nej. Nej. Det står värmlänningar och bara... Men vän av ordning. Är det du? Jag kände att jag var min mamma plötsligt. Men det är väl inte bara kiss, det är väl bakterier, det är väl otvättat också. Så ofräscht är det inte.
Nej, nej, men det, du har helt rätt. Det är inte bara kiss, men vadå, otvättat? Det du där, vet vad jag pratar om. Går i poolen. Att, man går väl på badhus för att bli ren? Jo, men inte i poolen. Varför inte? Oh, jag måste säga, jag kom på en herre faktiskt som stod precis där, en liten trappsteg upp ur stora simbassängen. Där har de ju tejp, sån här lite rasptejp för att man inte ska halka där. Där står han och gjorde ren sina fötter ifrån lite förhårdna där och grejer. Ja. Jo, men inte att kissa i alla fall. Nej, men hade han gjort klor, det gjorde det. Men vänta, det är ändå en skillnad att kissa i poolen om man är i vattnet eller om man är uppe på kanten, ja, tycker jag. Jo. Det blir mer fontän. Det blir mer aktivt att stå på kanten och kissa nej, i poolen. Nej, men det är väl ingen skillnad? Nej, inte rent kemiskt, men attitydmässigt är det. Attityden är ju en helt annan. Nej, men det är det väl inte. Det är väl... Ja, men om du är på råd och så bara drar ner, ursäkta, och ställer dig och pissar och så ligger en tysk familj där. Ja, det börjar lukta klor. Jag håller med Johan. Det blir lika mycket kiss, ja, men det känns som helt klart en påverkar hur man, ja, men det man är fyller i på sin blankett men när man utvärderar hotellet. Ja. Då får jag också vara vän av ordning. Hur vanligt är det här att man står demonstrativt och låter sitt vatten rakt ner i en pool full med tyska turister? Det är ju ärligare. Ja, det är ju ärligare. Det är ärligare. Det är ärligare. Absolut. Titta, jag ska ändå kissa, kan lika gärna göra det öppet. Ja, men eller hur? Precis. Eller, här får ni tyska jävla för att ni alltid tar alla sovstolar på morgonen. Ja. Ja. Förlåt. Men, det kan ju vara unnskyld. Jag kan önska... En skyldigung, ja. Ja, ja, men det här, dina barndomsminnen, Stefan, går du igenom dem ett efter ett nu? Vad heter badhuset, sa du? Deje simhall. Deje. Forshaga kommun där jag växte upp då, det är ju Forshaga i centralort. Sen är Deje också lite ort så. Ja. Och Forshaga har allt, men Deje har simhallen och soptippen. Inte på samma ställe. Nej, det var läge att hålla isär då. Kanske det som är problemet. Då bussades skolbarnen till Deje för att lära sig simma. Ja. Och jag trivdes aldrig där och nu trivs jag inte alls. Ja, badhus framöver. Ja, nej, men det är alltså i urinet, för det egentligen är ju då poolen icke-doftande. Kloret reagerar med urinet och då bildas trikloramin och andra klorindoftande substanser. Så det är där det händer. Även annat reagerar. Det kan vara svett, finns urinämnen i. Mm. Urinsyran. Det kan vara även i... Urinvånare. Nej, inte urin... Men i Deje kan det vara det. Ja, det är, det förklarar mycket. Men även parfym, ja. Johan, jag får en känsla att du står och pissar ner på tyskarna samtidigt som du förklarar vad som händer. Det är en trevlig bild. Ja, det bildas ju då liknande ämnen här. Och det är därför det luktar då. Alltså. Det finns en organisation som heter Center for Disease Control and Prevention i Atlanta. De har gett råd till sina bassängbesökare. Vad är deras tips? Bada inte. Hur man förebygger smittspridning och annat. Kissa innan. Kissa innan. Ja, man ska göra toalettbesök var 16:e minut. Var 16:e minut? 60:e. Ja. Förlåt, hela dagen. Man ska duscha. Alltid med områdena. Alltid med har du områden? Ja. Fem stycken. Ja. Fyra tänker jag berätta om. Ett får du fundera ut själv. It's the Twilight Zone. Ja, men det är övergår i Gärdebylåten. Man ska alltid duscha med tvål innan man... Man ska tvätta håret innan. Ja, kan man inte duscha med en kamrat? Ja, man sparar vatten. Ja, jag ska dra de här. Detta är de fyra tipsen som de kommer från organisationen Center for Disease Control and Prevention i Atlanta. De ger följande råd. Duscha alltid med tvål innan du använder poolen. Gör toalettbesök var 60:e minut. Tvätta händerna efter toalettbesök eller blöjbiten. Och slutligen, simma aldrig med diarré. Oh. Men ärligt, vill tillägga något? Det borde ju ändå ge en liten, om man tävlar så borde det ge en liten fördel om man har diarré. Som en utombordsmotor nästan. Jo. Men det är det ofta därför man vänder. Ja, det funkar bara på 50 meter. Ja, 50 meter bara. Sen vill man bara upp. I långa bassängen. Ja. Så är det. Luktar det klor har någon kissat i bassängen. En doft av civilisation.
Vi börjar lågt och vi fortsätter ännu djupare. Hur kommunicerar strömmingar med varandra? Jag har ju läst avhandlingen Fiskar fattar bättre beslut i grupp. Som är en äkta avhandling som faktiskt är upp vid Uppsala universitet. Och de följer minsta lilla vink som fiskarna runt omkring gör. Så att de hela tiden reagerar. Så kommer en fara därifrån och en fisk vika undan. Då hänger alla andra på. Så det ser ut utifrån som att de rör sig harmoniskt i en stor grupp. Mm. Är du då med hela huvudet? Jag hade inget med Babbens utläggning. Jag har ett annat förslag. Så jävla otrevligt är det. Ja, men är det med ljudvågor kanske? Är det någonting? Är det ljudvågor? Det är ljud. Är det gälarna? Är det gälskrin? Gälskrin. Nej, jag ska ge det. De kommunicerar med pruttljud. Ja, ja. Jag tycker att vi har hittat en väldigt låg nivå nu. Ja, det är... Kan den sjunka ännu mer? Vänta bara, det är... Nej, men forskare tror att sillar och strömmingar kommunicerar genom att svälja luft så de sen släpper ut genom den lilla fiskanalen. Kontrollera. Eller fiskanalen. Vilket fint ord. Detta är alltså två svenska forskare, Magnus Wahlberg och Håkan Westerberg, som har då konstaterat att sillar, strömmingar, de... släpper ur sig de här bubblorna, fisarna, dels när de blir skrämda men också när de rör sig uppåt och neråt. Alltså, om man heter Wahlberg, varför forskar på strömming? Ja, jag tänkte också på det. Men det finns även andra forskare från Kanada och Skottland som har hängt på det här sillfisforskningen. Och man har upptäckt att det kommer mer ljud när det är mörkt. När det är mörkt. Ja, då ser man inte vem som... Men de är väl rädda? Nej. Men Nej, men teorin är att de släpper sig i mörker för att hålla ihop stimmet. Man har ju mätt ljudnivån eller vilken ton, och det är ganska höga frekvenser. Kan de visa i stämmor eller? Som en liten strömmingskör som framför Matteus passionen. Det hade jag betalat för att se. De har ingenstans av pengarna. Så är det. Bubblar det i vattnet så är det helt enkelt pratbubblor. Raskt vidare till civilisationens undergång. Vad kan man säkert dricka efter ett kärnvapenkrig? Men vänta nu, vad kan man dricka som är säkert, eller vad kan man säkert dricka? För vad man säkert kan dricka är vatten. Eller? Ja, men detta är drycker som verkligen har testats alltså. Efter kärnvapenkrig? Ja, man har gjort tester. Hur många har det varit? Nej, men man har gjort kärnvapentester och... Sen har man tagit en Coca-Cola och det funkar, och så funkar inte Trocadero, så den tar vi bort. Trocadero, ja, är nästa det, detta är... Du får poäng, för det är precis så man har gjort alltså. Ja. Det man har testat är öl, oöppnad öl och läsk. Det är svårt att dricka oöppnad öl. Under kalla kriget så valde amerikanska myndigheter att kärnvapen testa öl och läsk. Burkar och flaskor placerades i närheten av en atombombsprängning, och även om utsidan blev radioaktiv så gick innehållet att dricka. Men det ser ut som de gjorde blindtest mellan Pepsi och Cola på den här bilden. Ja. Vad är det för jävla... Det ser ut som Fredriksdal sa att de bara kör 3D för det. Det finns ju många som har varit inblandade till tillkomsten av atomvapen. Den danske kärnfysikern Niels Bohr. Vad är hans koppling till öl? Till öl? Till öl. Det finns en öl i Danmark som heter Bohr. Nej. Det finns en Entschuldigung. Ja. Bodde han inte typ... Hade inte en egen öltapp från Karlsberg något hem så... Ja, det är poäng. Helt rätt. Han bodde i ett hus sponsrat av Carlsberg och där ingick det fri öl. Sponsrat Tuborg, någon som konkurrerande forskare så. Ja, varje gång. Exakt. Värsta fighten om liksom. Så är det. Tänk på det efter kärnvapenkriget. Välj en oöppnad öl, annars kan du få en radioaktiv stråle. Jag bjuder på en runda till. Varför blev folk friska av öl för 1600 år sedan?
För hur länge sedan sa du? 1600 år sedan. Det har gått över sedan dess. Ja, men det var en period och det... 400-talet. Ja. Var den återställare? Nej, kan man inte säga. Idag, om det hade den ölen funnits så hade den sålts på apoteket. Aha, typ Proviva eller Actis. Nej, men var probiotika. Ja, Alvedon. Tvärtom. Antibiotika. Antibiotika. Oh, antibiotika. Ja, du fick poäng för det. Det var rätt svar. Mm, tack så mycket. Probiotika. Är du då med hela? Analyser av mumier från bland annat Egypten har visat att dåtidens öl ibland innehöll ett slags antibiotika som kallas tetracyklin. Tetracyklin används nu för tiden mot till exempel urinvägsinfektioner, klamydia och akne. Man kissar dem i poolen på den tiden fortfarande. När de hade urinvägsinfektion innan. Jag tror folk alltid har kissat i poolen. Det är tvångsmässigt. Det är... Som en piss i Nilen har man ju. Ja. Ja. Luktar det klor. Ja. Men alltså, man använde inte öl bara för att dricka. Man hade det även att man badade utvärtes sår. Mm-hmm. Så det hade läkande effekt. Tvättade håret. Ja, man använde det som lavemang. Men vänta, hur gjorde man? Man skakade flaskan och sen satte man sig på den. Yeah! Yeah. Det måste ju funka. Du menar... Nils Bohrs gamla partytryck. Kom nu Einstein, var inte Messi. Så var det med den saken. Vi färdas vidare mer eller mindre civiliserat. Vilken är världens mest trafikerade flygplats? Ah. Frankfurt. Nej. O'Hare i Chicago. Inte Frankfurt, det var Chicago. O'Hare Airport. Nej, inte O'Hare. Har ni fler? JFK. JFK? En skuldigung. Atlanta. Atlanta är helt rätt. Hartsfield-Jackson i Atlanta. Det är världens mest trafikerade flygplats. Den har ungefär 94 miljoner passagerare per år. Vilket är 10 miljoner fler än någon annan flygplats. Så är det med det. Detta visste du? Jag gillar listor, va? Ja. Ah, ja, ja. Men du berätta, vilka är de andra? Jag har en lista här med... Nej. Atlanta är nummer... Jo, kom igen nu. Jag minns bara typ den. Men sen ja, är men... Frankfurt, där Schiphol är nog med kanske på topp. Nej, nu... Men O'Hare är med i topp fem. O'Hare är plats fem. Beijing är nummer två. Den största i Europa är... Hamburg. Nej, London. London. Ja. Vilken av dem? Och sen är det Heathrow. Heathrow. Sen är det Tokyo. Men var ligger Frankfurt för oss som bara undrar? Södra Tyskland. Tack. Annika, du som verkar vara så sugen på Frankfurt flygplats, är det de som har en sexshop på flygplatsen? En? Sexshop. Dr. Müller. Har de? Känner du till detta, Stefan? Müller. Men helt annan röst. Nej, men allvarligt talat, jag tror det är något. Vad är det för jävla lista du har nu i huvudet? Det fanns två andra friidrottare. Ja. Jag nämner inga namn, men Robert Kromer på Patrik Kristiansson. När de flög från olika håll så... Ofta via Frankfurt så stämde de alltid träff på en viss plats utanför en viss affär för att liksom, där hittar de varandra. Så visste man att de kunde gå vidare till checka in och så. Är detta första gången du pratar om detta? Offentligt, ja. Ja, okej. Okay. Men handlar de i affären först? Nej, det tror jag aldrig att de vågade faktiskt. Jag tror att de samlades där för att det var en grej och sen så... Ja, men jag tycker det är ändå trevligt att man har en sex om man nu har glömt något. Alltså att... Och jag behöver köpa tandkräm. Och jag just det, att man ändå... Var brukar du stämma träff med folk? Vilken slipprig fråga plötsligt. Ja, jag reser väl. Barnbassängen på dig. Ja, fint. Vadå, usch, det var inte så jag menar. Jo, det var det. Nej, det var det inte alls. Europas sexshop, barnbassäng. Är steget inte långt? Vad säger ni? Är ni redo för nästa civiliserade fråga? Yep. Yep. Ja. Då undrar jag, vad är den här sedeln värd? $1. Någon måste säga det. Ja. 1 223 000 kronor. Är du dum i hela? Nej. Nej, den är... Det, är det precis lite mer än $1? Nej, den är värd ungefär $50. Mm. Oj, ja. Just denna sedeln? Ja, den är just denna sedeln. Det ligger 49 andra dollarsedlar precis under. Feltryckt.
Ja, men fan! Ja, det är ju bra. Nej. Du blir bara med alla dina poäng nu. Ja. Detta är en typisk Stefan Holm-grej. Fan, känner du pressen nu? Han har ingen höjdhopp, bara den där gubben. Du är någonting med siffrorna. Ja, det är en sifferserie som är liksom... Den är... Ja, den är symmetrisk. Ja, den är lika bra. Där har vi det. Ja. Detta är, det är helt rätt. Det är serienumret som är speciellt 007-22700. Det finns alltså folk som samlar på sedlar med speciella serienummer. Just den här sedeln är för närvarande till salu för ungefär $50. Och är värdefull därför att serienumret är likadant framifrån och bakifrån. En så kallad radar i deras samlarkretsar. Och folk tycker jag är konstig. Ja. Ja. Finns det något liknande i Sverige? Bilnummer. Som plate spotting, man börjar på 001 och så 002. Just det, men... Med registreringsskyltar. Ja, det är väldigt många som håller på med. Ja. Man får inga pengar för det. Nej. Det är lite svenskt. Ja. Lika roligt, men man får inga pengar för det. Men tittar du på skyltar? Gör du hela meningar också? Nej. Att du måste... Nej, jag har slutat. Vad är det? Men detta är... Men har du gått i behandling för att sluta, eller? Nej, men det har jag faktiskt aldrig gjort. Däremot så vissa andra friidrottare, vi nämner inga namn nu heller. Men Yannick Trigaro. Jag brukade leka 10-kamp med bilar de mötte. Alltså, man tar de 10 bilar man möter och så står det 218. Då kan man ta det som höjdhoppsresultat. Eller spjut 21,80 eller sådär. Aha. Så får man ta 10 bilar och så får man... Man får aldrig ta ett resultat som är bättre än världsrekordet. Och sen får man räkna 10-kampspoäng på de här bilar man har mött. Och så vinner man. Vi har inte så mycket att göra på våra resor. Nej, men det är bra, Bilek. Ja, det där är nog faktiskt allt vi behöver veta om siffror. Nu till något helt annat. Vad föreställer bokstaven M? Jag tror det föreställer två egyptier som bär någonting emellan sig. Och sen har det gått lite tungt där. Två egyptiska flyttgubbar. Ja. Det är en bokhylla där den ena vilar. Men de har druckit för mycket öl. De har druckit för mycket öl. Ja. Memphis-pågarna. Eller? Exakt. Yeah, yeah. Detta hänger ihop med fenicierna. Fenisiska alfabetet. Mm. Och bokstäverna föreställer någonting. Vad är det som går upp och ner? Vågor. Vågor. Detta är helt rätt. Det är havets vågor, vatten. Det är det föreställer. När de gamla fenicierna uppfann alfabetet så gjorde man bokstäver som såg ut som något för att man skulle kunna komma ihåg hur bokstaven lät. Bokstaven M ser ut som vågor på vatten. På fenisiska heter vatten mem. Och det var alltså lätt att minnas att bokstaven M skulle då uttalas m. Okej. Okay. Ja, där har vi den fenisiska bokstaven för M. Om vi hade gjort samma sak idag så skulle det kunna bli så här. För att kunna stava till hej så skulle vi till exempel använda herrtoalett och göra den till en bokstav som uttalas h. Eftersom här toalett då börjar på det ljudet. Sen behöver vi en... Där ska man kissa innan man går i... Precis. Sen behöver vi en symbol för något som börjar med ljudet ä. Och då förslagsvis en älg. Och så avslutar vi med en julgran. Då har vi en symbol för varje ljud. Och med hjälp av dessa symboler kan vi ljuda oss fram till hej. Hej. Fast det här ser ju mer ut som en förklaring. Det här ser ju mer ut som en förklaring varför pappa inte kommer tillbaka med Expressen på julafton. Och när han kommer in så säger han hej. Bokstaven M föreställer alltså vatten. Men hur är det med resten av alfabetet? Det är dags att leka. Vad föreställer bokstaven? Ja, vi ska visa en bokstav och ni ska berätta hur fenicierna tänkte här. Mm. Vad föreställer O? Orm. Orm. Ögat. Anus. Det är helt rätt. Öga är rätt. Bravo, Stefan. Åh, vad synd att han säger anus efter. Ja, vi tar nästa. Vad föreställer N? Jag tror det är ett fylleslag. Det är två killar som står fortfarande upprätt, men en är på väg och ramlar. Nej, nej. Fest. En, det är nohukuk som betyder fest med det isiska. Nej, det är inte fest, utan, men du får poäng för det var intressant i alla fall. Nej, detta är då ordet nun på fenisiska. Vad betyder det? Eftermiddag. Titta, där kommer en nun. Ah. Inte nunna, nej. Där kommer en nun. En nun. Vad sa man det till? Det är en orm, det är en orm. En orm ja, är det. Nu en orm är det. Ja, ja. Ah. Ja. Vi går vidare. Här tar nästa bokstaven D. Det här är ju rikemannen, han som är fet. Nej.
Nej. Detta hade faktiskt funkat på svenska också. Så vad är det då? Döner kebab. Nej. Nej, men detta titta på den. Utdrag. Men titta på det. Det är det. Jag har sett det. Ja. Det är så. Titta, det känns inte som man kan tjuffla. Jo, stigbygel. En dörr är det. Ja. Till en hydda. Eller en ju, som det heter. Där. Nej, det heter Dalef. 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 Ursäkta, mitt fenisiska är lite rostigt. Vi tar den sista. Vad föreställer bokstaven P på fenisiska? Pegg. P. Pengar. Nej. Pi. Parkeringsplats. Ja! Nej, ni har varsin sån här. Varsin sån? Penis, tänkte jag säga, men det har vi inte. Det blir jättekonstigt nu. Ja. Oj! Ja. Att man inte hade en kamera när Stefan sitter så står det penis. Fy fan, bilden. Kan vi göra det till trailern? Ja. Kan vi det? Kan vi det? En skärmdump. En skärmdump på det. Där hade vi trailern. Tack så mycket, Stefan. Raggar vi är nöjda. Affischen till nästa års Pride-gala. Ja. Det brukar vara. Vad är då... alla har en sån. Alla har en sån. Och ni har den här, jag har sett den hela tiden. Plånbok. Näsa. Inte näsa, mun, öga. Jo. Mun. Mun. Detta är mun. Nej. Jo. Det ser ut som ett öra. Det ser ut som ett öra. Jo, men det är ändå mun. Ja. Så är det. Det ser ut som ett öra. Jo, men det är ändå en mun. Ja. Nu hånglar vi. Det var allt för ikväll. Nu återstår det bara att se hur vår lilla civilisation ska bli ihågkommen. Det är dags för poängen. Lika slutgiltiga och obegripliga som vanligt. Vi summerar ihop och den mest framstående av civilisationerna blev Babben Larsson som vann på -5 poäng. Veckans Mesopotam blev Stefan Holm med -10 poäng. Avsnittets Astek, Anders Jansson med -18 poäng. Är du dum i hela huvudet? Och så veckans sjunkna Atlantis, Annika Lantz med -36. Bra, Annika! Glöm inte bort att vi alltid finns nära dig på webben och sociala medier. Vi ses där så länge och nästa lördag är vi tillbaka i din tv-ruta. Ha en trevlig kväll och hej då! Mm.